Jag känner den gubben, eller jag vet inte. Det är ju för Ola Filler. Ja. Hallå folkar! Vackert väder! Nej, inte direkt. Han går ju lätt på blogget. Jag är hungrig. Har jag någonsin berättat om din farfar, Carl Bertil? Nej. Vad suddig han har blivit. Fan, borde det där i din sönderökta? Jaha, som du ser här så blev han en stilig man på 69 år. Och han skulle kunna ha blivit äldre till han rökte som en borstbindare. Men under hans fertila år, då levde han i Göteborg. Och som hamnarbetare jobbade han där. När han hade tillfälle så tog han bananbåtarna ner till Jamaica. Och där tyckte Carl Bertil det var roligt. Han, där rökte alla. Det fanns krack, negrer och krackhundar. Ja, alla rökte. Och det var inte vanlig tobak de hade i piperna. De rökte gräs, de rökte hash och de rökte cannabis. Ja, allting röktes. Och som du ser här så har hans ansikte blivit deformerat också. Och det är en stor del rökningen som har gjort det. Och det var inte bara han som rökte. Farfars far rökte också. Och farfars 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 far. Det var han som uppfann tobaken från första början. Och, men som du ser här, han tycker inte om tobak längre. Sen berättade om din farfar, Carl Bertil. Nej. Vad suddig han har blivit. Farmor, det är ju din sönderrökta arm. Jaha. Den som skakar. Ja, som du ser här så blev han 69 år. Okej. Okay. Och han skulle kunna ha blivit mycket äldre till han rökte liten borstbindare. Okay. Han växte upp på det glada 50-talet i Göteborg. Och när han var 21 år. Då började jag jobba på det nystartade företaget Chiquita. Mm. Chiquita, som du vet, de fraktade ju bananer. Ja, just på den tiden så var det mest Jamaica och Sverige som fraktades emellan. Mm. Ja, och så han tog en av de här bananbåtarna ner till Jamaica. Och där rökte han på rejält. Alla rökte där nere. Det fanns kracknegre, krackhundar, krackbarn. Alla gick på krack. Och som du ser här på hans ansiktsuttryck så är det inte vanlig tobak han rökte. Titta där på mungipan där. Han skrattar nästan. Ja, så hög har jag aldrig blivit nästan. Det var bara en gång när jag rökte på farfars gamla blandning av hash och heroin. Och jag var blind i säkert 2 månader efter det. Oj. Men jag mådde super. Och ett år, 61 tror jag bestämt det var, då var det knapert, det kallades landskrisen, eller något jag märker. Ja. Och då tog han och rökte upp katten. Så beroende var han. Sin katt? Ja, han var helt tokig att röka. Oj. Men det har han nog ärvt från sin far, för farfars far.
Han rökte som aldrig förr. Och farfars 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 far. Det var faktiskt han som kom på halsblåset. Asså? Ja, men tyvärr så rökte han ju som sagt för mycket så han dog. Oj. Här om hösten, det kommer du ihåg va? Ja. Ja, jag trodde du hade glömt det. Du pratar aldrig om Carl Bertil nu för tiden. Nej, jag älskar farfar. Ja, vad bra. Här, vi får se bilderna från semestern. Jag tror att jag ska se. Kolla de grymt fräscha bruna på stranden. Vem är den läckerbiten där? Det är min farsa.